Ey, vilken keff låt. Alltså, vem är han? Vem är Pakistani? En snubbe från Falun. Jag rappade med han förut. Men jag skäms för det som fan. Ja, det borde du göra. Oh, shit. Och han läspar som fan. Men det vet ju alla. Alla vet att han har bite ut av Shooty. Men han erkänner inte själv. Han säger att han har fått ut av en annan snubbe. Keff. Och nu till dig, Pakistani. Nästa gång du dissar mig, pratar sanning, då kanske jag kan ta åt mig. Om det är helt okej. Och jag kör inte din stil. Det är ingen 40-stil, så alla ska digga det. Den här går ut till dig, ingen annan. Jag skiter om folk inte diggar den, eller vad fan som helst. Men det här kommer från mig. Bitch ass motherfucker. Fuck off. Diggar inte ditt snack, för jag diggar inte skitsnack. Har du ingen fakta så inga mera bitar. Jag lackar i takt, slickar diggar det snabbt. Och när jag sprutar dig i face, bara säger du tack. Ligger med rim som du aldrig någonsin kommer göra. Varje gång du snackar så lyssnar jag med döva öra. Hit med mig mannen, se om du kan klara av det. Om jag har klamydia så måste du ju också ha det. Fucked up snubbe, knullar som en gycke. Med dem man sätter på är bara 15 eller yngre. Som med Caroline, killen kör med samma stil. Munter tar dem först, sen så kommer Krilleby. Är han på scen så vänta ute tills det andra bandet. Han är ett regnvärder med kepp som Micke Hanne. Han stängde lite mer på att dölja ditt läspande. Vi gör det äkta, när var det sist du testade? Jo, jag flippar ut på Pakistani. Han ljuger fett och sånt, är ju lite barnsligt. Han är knasig, säger han är farlig. Men här kommer andra verser, knäcker dig som vanligt. Har du inte bajtat för nu ställer jag en fot in. Ska vi gå tillbaka då du bajtar utan shooting. Lade på ett annat bit och kickar som om ingen visste. Istället för att klappa borde då man gett dig mitt i fingret. Jag är din son och du kallar dig för pappa. Hur känns det då när sonen sopar golven med sin farsa? Jag rappar med dig först men alla gör ju fel steg. Nu har ju du ditt hem plus massa fjortisar och sepin. Gör om ditt face är perfekt såhär till Halloween. Höger vänster rappercut kör med lite tax och stil. Addissa mig igen i något du bör avstå. Fanta som en soft, mina sprayar som en AK. Jag river ner dig som en slot gjort av Lego. Vänta, är han svensk eller utländsk? Bino. Han är svensk men kallar sig för halva rad. Killen är en skojare som borde disas varje dag.